reflexlöpningen var ju 2 år sedan. Ja. Men har ni börjat redan? Eller var ni bara? Mm. Ja, men vi måste ju synka ljudet. Ja, men det här, vadå? Jag är vi bara kör! Förlåt, men vi tar ljudet på sätt. Där är han ju, där är han. Bra Per. Ja. Klockrent alltså, ja. Jag kände igen mitt bridge-hill. Nu kör vi. Nu kör vi. Bra Per. Klockrent. Jag har bara sprungit banan i dagsljus. Den är svinkul. Den är riktigt bra. Ja, det är bara obanat rakt ut i spenaten. All right. Så han kommer gå igenom lite tips och tricks, vad du ska tänka på, utrustning, pannlampor, sådana här saker som kan vara bra att känna till om man... inte har kört reflexbana som någon tidigare. Det är ju ångaloppet i sin renaste form fast utan simning. Ja. Man blir blöt om fötterna, det är höga knän, det är små trippande, det är buskar och grejer. Då. Men det är som att åka Bergedalbana lite tycker jag. Man har skenet från lampan, man ser reflexerna i skogen och så åker man på den Bergedalbanan. Det var grymt att ligga bakom mig. Ja. Grymt att ligga först. Ja, du var snabb här. Du var riktigt snabb. Ja, jag gick ju hårt där. Har vi träffat? Nej, jag tror inte det. Jag sätter på film. Otto. All right. Fan, vilken fräsig bil det här. Ja, visst är den schysst? Ja, den är ju skön ju. Ja, jag vet. Mackan har knällt. Ja, från Fridens plan till Hornstull. Det var inte ett positivt från den här. Från sekund jag satte mig i bilen. Fan, tror jag. Den är sladdrig alltså. Malin som jag jobbar med, hon bor ju där ute någonstans. Hon brukar ut och springa i de skogarna. Hon bara, så det är du, det är dina polare som springer med så jävla starka pannlampor jämt och bara vända mig varenda gång jag själv ute och springer. Skitsur. Fan. Jag har ju cykeldojna på mig, jag var ju nära att bomma i en pannlampa. Jag tog faktiskt på mig löparsko för jag tänkte om du skulle sumpa skorna så att jag kunde svisa. Så stort förtroende har man liksom. Så det här är min längdskidsjacka. Som ni ser här då så är det lite hål här och där och det är från... vissa grenar här uppe, men jag tycker att det spelar ingen roll vad man har på sig. Men däremot så tycker jag nog att man ska låna alternativt köpa sig en bra pannlampa. Man får betala gärna uppemot ett par tusen lappar för att få en lampa som blir bra. För att springa med en lampa som inte är bra, det är sjukt tråkigt. Man skadar sig och man ser inte reflexerna och den här sköna berg-dalbanekänslan, den finns inte. Så satsa på lampa tror jag då. Sen spelar det ingen roll. Skorna, vanliga terrängskor eller orienteringsskor. Ja, eller swimrun-dojor liksom. Eller swimrun-dojorna, ja. Helt rätt. Så fort det blir frost så kör jag dubb då. Och det måste man ha. Speciellt i snö måste man ha dubben. Och den skon håller ju borta snön lite bättre också. Har du dubb hemma eller? Nej, jag har på cykeldäcken men inte. Jag får fixa på dojorna va, men det är... Swimrun-dojorna, de ligger där liksom redo att dubbas. Fan vilket gäng vi blir! Det är väldigt sällan vi är ett sånt här stort gäng som springer i den här skogen kan jag säga. Gott att se det. Oh shit! 8000 lumen. Ska du ha en på huvudet? Men till intervjun är ju underbart. Alltså Mackan har gnällt så jävla mycket på den här bilen. 20 sekunder, hoppa in i bilen. Den är ju sladdrig, den går... Jag tycker det är ganska likt som att springa efter snitzel när det är ljust. För även när det är ljust och man springer efter snitzel så jag tycker det är en svårighet det där. För man vill ju ha koll när man sätter fötterna men samtidigt så måste man ju också ha koll på snitzlarna. Så jag tycker det är precis likadant när det är mörkt. Det är ett litet meck det där. Och klara av att ha koll på fötterna. Och samtidigt ha koll på vad nästa reflex är. Skillnaden här är ju att ser du helt plötsligt inte några reflexer. Då ser du heller inga reflexer om du vänder om och tittar. Utan då är det på något sätt, då får man börja köra. Då får man backa helt enkelt. Tills man ser något som glimmar igen. För filmen skulle se det ju roliga. Uff, en 10. Var det en 10? Boja! Jag går hem nu. Vilket öga. Jag tror att budgeten för den här filmen precis ökade med hur många procent som helst. Hur känns det Per? Känns bra. Hur såg det ut? Känns alltid bra. Det såg mörkt ut. Det såg mörkt ut.
Nej, men det var fantastiskt. Första gången jag sprungit med sån reflexlöpning bara ett par hundra meter. Alltså. Men det var riktigt coolt. Alltså. Såg man långt in, eller? Med reflexerna? Ja, du vet. Det var ju... Ja, ja. Det här med avståndsbedömning kanske inte är en starkare grej, men jag såg en 30-40 meter. Ja, bra. Jag har faktiskt tittat lite och sökt, men det är väldigt svårt att hitta reflexbanor så, utan jag har pratat med vänner som jag träffar på swimrun-tävlingar som springer trail-lopp och sådär, och nu har jag hittat den här banan då som Mackan och jag har märkt upp lite extra. Det finns ju i Älta, det finns lite kring Hammarbybacken, hittat grymma banor i Svartbäcken, en 4, en 8,5, en 12 och en 18 kilometer. Så nästa gång kör vi Svartbäcken. Ja, utan tvekan. Utan tvekan. Och det är, alltså det är sån urskog så det liknar ingenting. Det är helt fantastiskt. Ja, det här är turnerspelen. Jag riddar det här. Ah, fy fan, det blir kort ju. Ja. Jag körde på sidan där. Jag bara, fan, jag fristade och springer ut på sidan av stigen. Ja. Men just det, fan, min pannlampa lyser bakåt. Men det var typ kort. Ska vi ta en till likadan eller? Ja. Googlade reflexband och så köpte vi en 10 meter reflexband och så klipper man små bitar och så med en vanlig häftapparat bara så tryckte vi. Sen fick jag höra från Fredrik här att man nu kan köpa reflexspray också och kanske sätta punkter på träden istället då. Det är nog inte sämre. Men sen är det bara, det är det som är så gott, det är bara att köra. Och så givetvis försöka gå över så mycket höjdkurvor som möjligt. Och mycket svängar och tekniskt. Ja. Det är grym träning. Tack för att vi fick hänga på det här ikväll och få en liten guidning i Älvsjöskogen. Ja, härligt. Ni är välkomna. Stort tack, Felix. Stort tack. Vi ses snart igen. Ja, tack.